med Timisela. Timisela trampar på, ska Timisela göra mål i Hammarby-tröjan? Ja, det ska han! Allting funkar för Bayern just nu. Timisela gör sitt första mål i Hammarby-tröjan sedan han kom hit för 2,5 år sedan. Med 10 minuter kvar så är det 4-0 för Hammarby. Och ett liv, ett fotbollsliv i total mörker i Superettan är snart över. Här är det såklart ganska lätt att hitta öppningar för Timisela som sätter dit den till vänster om Ejc. Han gör det jättebra, tar sig in och så får han det här avslutet som han vill ha när man viker in från en.